Och sen då i det uppgiften så ska jag beräkna och tolka y prim 5. Så jag tar och beräknar y prim 5 först då, och det betyder att jag ska sätta in en femma här istället för x i derivatans funktion, så det blir minus 52725 e minus 0,285 multiplicerat med 5, ungefär lika med minus 52725, och så sen har vi e upphöjt till minus 0,285 multiplicerat med 5, och då får jag det till minus 12680 kronor per år, och det är ungefär då detsamma som 12700 minus 12700 kronor per år. Och vad betyder det här då? Svar. Jo, det här betyder att y prim 5 betyder att efter, alltså 5 år efter inköpet, minskar värdet på maskinen med 12700 kronor per år.